Välkommen tillbaka till mitt vardagsrum. Vi befinner oss i vardagsrummet för att här är i princip det enda utrymmet jag kan vara nu och spela in. Min vanliga inspelningsstudio är samma som min systudio och jag har fått leverans av tyger för att nu är det säsong för kappor. Så det är det jag håller på att sy upp här innan vintern. Så det är kaos, jag kommer knappt in där för att jag måste lagra allting någonstans. Och jag gillar ju att ha prydligt omkring mig. Så jag går bara in där nu för att hämta det jag behöver för att jobba på kapporna. Så vi får umgås i mitt vardagsrum istället och det är väl lika mysigt. Det är faktiskt lite mysigare här. Idag ska vi prata om någonting superspännande. Innan jag går in på det vill jag bara säga att nu har böckerna Handbok för uppvaknande kommit in och tryckeriet har skickat hit dem. Så de håller på att signeras i detta nu och nästa vecka, first thing, kommer de att skickas ut till alla som har beställt signerade böcker. Så det är på gång. Tack så himla mycket och jag lovar att skynda på så mycket som jag kan. Idag vill jag prata om en bok som heter The Fourth Turning. Det är jätteintressant och jag kände faktiskt inte till den förrän nyligen då den dök upp i mitt medvetande. Och jag ska berätta om varför den är så intressant och framförallt varför den är så relevant. Okej, boken jag pratar om, den heter The Fourth Turning, alltså den fjärde vändningen. Och har skrivits av William Strauss och Neil Howe. Och en av dem är död, det är William Strauss, han har avlidit, jag vet inte när, men Neil Howe, han har skrivit en till bok efter detta som heter The Fourth Turning is Now. Om du inte är någon som läser böcker så kommer jag sammanfatta så mycket som jag kan. Jag har den här. Och jag beställde den för att jag ville se vad The Fuss was about. Och jag har läst saker som har sagts om boken, men som vi alla vet, gör din egen research, lyssna inte på vad andra säger, tycker och tänker, utan ta del av det för all del, lyssna på andra, inspireras, influeras, absolut. Det är lika viktigt att ta del av andra saker, men gå alltid till botten själv. Så de börjar med att förklara olika generationstyper. Så för varje generation så är det en viss typ av generation. Den första heter Heroic Generation, alltså hjältegenerationen. Denna generation föds under en krisperiod och är känd för sin kollektiva uppfattning i princip och hängivenhet. De är hängivna en cause, någonting viktigt. Och det är den här generationen som håller på att bygga en ny form av världsordning. De vill liksom bygga upp någonting nytt på ett annat sätt än det som var före dem. Det finns en generation som heter Artist Generation, konstnärsgenerationen. Den här generationen föds i tiden efter en kris och den fokuserar på kulturell förnyelse och individualism. Och de utmanar de rådande normerna och skapar nya trender, nya kulturer. Nästa heter Nomad Generation, nomadgenerationen. Den här generationen föds under en period av kulturell upplösning och när det pågår social turbulens. Den här generationen fokuserar mest på att överleva och klara sig eftersom det är kaos. Och sen är det en generation som heter Prophet Generation, profetgenerationen. Den här generationen föds före en kris, alltså precis innan en kris börjar dra igång. Och de är känd för sin moraliska och intellektuella auktoritet. De förutspår kommande utmaningar och kriser och försöker förbereda samhället för det. Så varför pratar jag om detta? Det här är inte vändningarna. Det här är alltså generationerna som ingår i de här olika vändningarna. Så häng med här, du kommer förstå alldeles strax. Så nu när vi har en grundläggande förståelse för de här generationstyperna och historiska cykler så ska vi gå in på vad de här 4 vändningarna, the four turnings, är för någonting. Och det här är deras teori, de här författarna, Strauss och Howe heter han. Så the first turning, den första vändningen, heter high, alltså en form av högtid. Det är en tid där samhället är enigt och det är stabilt. Det är en generation som bygger upp samhället efter en kris. Ett exempel på en high turning, en first turning, är den postamerikanska revolutionen där en ny nation håller på att bildas. Och vi går mer in på de här händelserna som la grunden för det här.
The second turning, alltså den andra vändningen, heter awakening, uppvaknande. Det är en period av kulturell och moralisk förändring. Den här gången domineras den av konstnärsgenerationen, the artist generation. Och de ifrågasätter normer och skapar nya kulturella trender då. Ett exempel på detta är 1960 och 1970-talen för den kulturella revolutionen som pågick då. Det var antikrigsprotester och medborgarrättsrörelser och så vidare. Den tredje vändningen, the third turning, heter unraveling, när någonting upplöses. En tid av individualism och kulturell fragmentering. Alltså, det är nomadgenerationen som tar över, the nomad generation, och fokuserar på personliga mål och överlevnad. En sån här period var 1990-talet på grund av ekonomiska framgångar, men också kulturell polarisering, och det fragmenterades väldigt mycket då. Här kommer the fourth turning, den fjärde vändningen, crisis. Och det är den som enligt Strauss and Howe, där vi befinner oss nu då. Det är den mest utmanande perioden enligt Strauss och Howe. Det är en tid där omväxlingen är väldigt stor och ofta ekonomiska kriser, politiska kriser, sociala kriser. Under den här tiden är det profit generation som är dominant. Ett exempel på den här vändningen, the fourth turning, är the Great Depression. Den stora depressionen och andra världskriget. Det är alltså exakt den typen av generation som vi är och den typen av turning vi befinner oss i nu enligt de här författarna. När de här vändningarna följer varandra så är det en generation som tar över den andra, och vi befinner oss i en cyklisk sekvens. När en generation tar över efter den andra så är det ju såklart en förändring som sker i samhället. Och de här vändningarna, säger författarna, hjälper oss att förutse vad som ska hända i den kommande generationen. Och hur de här vändningarna är uppdelade ska vi också gå in på. Det är väldigt spännande, och när man börjar gå in i det så tänker man, herregud, det stämmer verkligen. För de tar upp väldigt många real life events, de tar upp väldigt många exempel i historien där man verkligen kan se hur det har vänt enligt de här turnings som de kallar det. Så ska man lyssna på den här teorin och man lyssnar på de här författarna och läser boken, så befinner vi oss alltså precis just nu i en crisis turning, alltså the fourth turning. Och det är därför Strauss skrev den här boken The fourth turning is now. För den här boken, den första, The fourth turning, den här boken skrevs på 90-talet någon gång. Och de har verkligen förutspått precis allting. Så 97 skrevs den. Och den har verkligen, när man läser den och kommer till vad de tror ska hända, så är det verkligen, det stämmer på pricken. Det är jätteintressant. Vi ska ta några exempel. Och vad är det enligt dem som en crisis turning innebär egentligen? Jo, politisk polarisering, demografiska förändringar, ekonomisk ojämlikhet, teknologiska framsteg är de största som de nämner. Alltså snabba framsteg inom teknologi, hur digitalisering kommer påverka våra liv, och ekonomisk ojämlikhet. Den pratar om att resurserna fördelas väldigt dåligt. Ekonomin håller på att upplösas. Och politisk polarisering, de nämner att aldrig någonsin har politisk polarisering varit större än i en crisis turning. Om jag ska gå in på allting i detalj så skulle den här videon vara superlång, men jag vill verkligen bara belysa detta så att du själv kan gå och antingen researcha det här själv eller köpa boken och läsa det om du gillar att läsa och så vidare. Det finns en länk nedan i beskrivningen om du vill ha boken själv. Jag har inte hittat den på svenska, den är på engelska. Men jag upplever inte att den är så svår faktiskt. Självklart har den här teorin kritiserats. Och de vanligaste kritikerna mot boken
handlar om att man har bara valt vissa typer av historiska händelser för att make a point. Och det må så vara, men ändå väldigt många exempel som tas upp och jag vet inte. Det kan absolut vara så att man har selekterat vissa saker. Det är selektiv användning av de här exemplen. Men kritiken också som har framförts för boken är att man förenklar vissa komplexa frågor. Det vill säga att de här generationerna och dynamiken mellan generationerna och allt sånt här förenklas. Också må så vara. Men det är fortfarande ett mönster där. Jag kommer inte ifrån att det ändå är ett mönster. Självklart kritiken på att det är brist på empiriskt stöd. Obviously. De säger att teorin saknar stöd och det är därför det är en teori. Uppenbarligen, visst. Och de säger att det är mer filosofiskt än vetenskapligt. Ja, men och författarna har svarat på kritiken. De har försvarat sin teori genom att säga att det finns ett mönster. Gå in och se själv. Det tycker jag är väldigt intressant. Jag gillar alla som säger lyssna inte på någon, sök själv. Så The Fourth Turning är definitivt en intressant modell för att förstå historiens cykler och hur olika generationer påverkar samhället. Varje turning säger de är ungefär 20 år. Så alla dessa 4 turnings i en cykel är ett seculum kallar de det. Och det är mellan 80 till 100 år, ungefär en människas livstid. Och då är det de här 4 cyklerna ungefär 20 år var. Så när man öppnar upp kapitlet The Fourth Turning Prophecy så finns det olika exempel på det de förutspår då ska hända. En intressant här står The Centers for Disease Control and Prevention announced the spread of a new communicable virus. The disease reaches densely populated areas, killing some. Congress enacts mandatory quarantine measures. The president orders the National Guard to throw prophylactic cordons around unsafe neighborhoods. Mayors resist. Urban gangs battled suburban militias. Calls mount for the president to declare martial law. Är det här någonting som de ser och har sett baserat på historien som de säger? Eller är det här en del av en liten bit predictive programming? För om du läser det här och vänjer dig vid vad som ska hända. Ja, ni som känner till predictive programming känner till predictive programming. Vi ska gå in på det i ett annat avsnitt. Men tills dess så är det någonting som du kan kika in i om du inte vet vad det är. Och kapitlet börjar med att den säger att någonstans runt år 2005, kanske ett par år före eller efter, kommer vi gå in i The Fourth Turning. De säger America, så att de baserar det här på amerikansk historia framförallt då. Sen så går de in i det här hur crisis turning fungerar och vad de baserar den här teorin på, och sen kommer de med några exempel. Det står så här också. A global terrorist group blows up an aircraft and announces it possesses portable nuclear weapons. The United States and its allies launch a preemptive strike. The terrorists threaten to retaliate against an American city. Congress declares war and authorizes unlimited house-to-house searches. Opponents charge that the president concocted the emergency for political purposes. A nationwide strike is declared. Foreign capital flees the US. Så pratar de om the federal budget och lite annat också som de tror förutser. Och det finns en himla massa källor och grafer i den här boken som jag tycker är bra. Jag ska visa ett exempel. Här hade jag gör aldrig hundöron i mina böcker. Alltså det händer inte. Jag har så många böcker och jag hatar det. Men nu gjorde jag ett undantag. Vad gör jag inte för er? Va? Så här ser det ut. Det är olika generations. Och olika moods. Alltså olika, vilken typ av humör som genomsyrar den här generationen och så vidare. Och så pratar de om olika generationer, hur man ser på familjen. Det här tycker jag är väldigt intressant. Families till exempel, under the first turning är familjen stark.
Under the second, då det heter awakening, så håller den på att bli svagare, den heter weakening. Under tredje så är den weak, och under fjärde crisis då håller den på att stärkas igen. Så det kan vara så att vi enligt dem befinner oss mitt i en upplösande faktor där, och det är i sådana här tillfällen när någonting tar över något, så kommer det alltid någon form av resistance force, en motståndskraft, motståndsrörelse som ser till att vrida tillbaka pendeln lite, alltså skicka tillbaka pendeln lite. Så nu till exempel befinner vi oss i en situation, i en tidsålder, if you will, där vi ser hur familjen håller på att lösas upp helt och hållet, och allting som man promotar handlar om att lösa upp familjen, och vi kan inte annat än att skicka tillbaka pendeln åt andra hållet, så att vi kanske är mitt inne i en turning nu, eller en period eller en era där vi håller på att stärka det här igen. Och så pratar de om vad den här generationen behöver, vad vi anser att den här generationen behöver mest, och vad svaga och starka egenskaper är och så vidare. Här är ännu en, den pratar om olika arketyper, de här olika generationerna och hur de är beskrivna, den här hero, artist, prophet och vad heter den andra, nomad. Här är en annan jag sparade, olika generationer och deras arketyper, så det är uppritat i en superbra graf här. Eller inte graf, tabell. Kalla det vad fan du vill. Det finns så mycket att berätta om den här boken. Och jag kanske gör en del 2 ifall jag känner för det. När jag har läst ännu längre in i boken så kanske det kommer en till sån här och jag måste ta upp det. Men tills dess vill jag att du ska veta om att den finns. Och att vi ska fundera lite på om det finns någon form av chans att det är lite inbäddad predictive programming, eftersom vi vet ju att de som, många kallar dem eliten, skit i vad man kallar dem. Men att man vet om att de planerar alla händelser 80 till 100 år framåt. För att de planerar i generationer, de planerar inte en vecka framåt eller ett år. Och vad glad du är. Ett år framåt, eller de planerar i generationer framåt. Så självklart då, ifall de vill plantera in någonting, så gör de ju det. Och hur gör de det? Jo, genom olika sådana här teorier och genom att planera allt detta. Vet författarna någonting om detta? Jag har inte en aning, jag vet inte. Så jag vill inte gå och skapa någon sorts konspirationsteori kring någonting. Jag tycker inte om konspirationsteorier, jag gillar fakta. Och faktan här är att det finns en bok som förutspår de här sakerna. Och jag måste sluta säga förutspår. Den tycker sig veta att det är det här som ska hända. Och uppenbarligen har de ju haft rätt 1997 när de började skriva de här sakerna. Där tänker jag sluta, för min lilla bebis håller på att bli alldeles för otålig. Och hon har vaknat, så nu måste jag underhålla henne istället. Jag har en stor nyhet. Jag kommer att starta en liveshow på plattformen People for People. Och om du minns så gjorde jag en intervju med Dr. Rima Laibo för någon månad sedan. Och efter att jag ställde upp där så blev jag erbjuden om att hålla en egen show. Så jag tackade ja, och jag kommer att hålla en egen show på torsdagar vad starkt då. Torsdagar klockan 9 svensk tid. Den här, jag säger svensk tid därför att showen givetvis är på engelska med internationell publik, och jag kommer komma ut med mer information om det alldeles snart, inom kort. Ja, ska vi säga hej då? Okej, det var ett hej då. Prenumerera, gilla, tack och hej!